Hi, I'm Jessica. Today my dad is going to teach me how to make Risgrynsgröt, rice porridge, and Risalamalta, rice pudding, with family recipes FoodUnfolded. These two dishes are traditional Christmas dishes in Sweden, where we come from. And both of these dishes can easily be made vegan by swapping the milk, cream and butter. Okay, let's begin. Hi, Papa. Hey, Jessica. Hi. Hi. Nu är det snart jul. Så nu vill jag gärna göra risgrynsgröt. Ja, det är ju gott. Det är ju jättegott och lätt att göra. Kan du hjälpa mig då? Ja. Har du alla ingredienser hemma? Ja, jag tror det. Har du grötris? Ja. Ja, och vatten har du förstås. Mm. Och så kan man ju ha en kanelstång om man vill ha lite kanelsmak på den. Yes. Har du tänkt göra en sån risalamalta malta efteråt? Ja, det tänkte jag. Brukar man inte använda kanelstång? Okej. Och så ska man ha salt, det har du hemma. Och så ska man ha en 8 dl mjölk. Ja, det har jag också. Mm. Då så tar du 2 dl grötris. Och 4 dl vatten. Och så kokar du upp det i en gryta tillsammans med saltet. Och det är bara en halvtimme plus salt. Så låter du det koka så 10 minuter. Och rör i det hela tiden så det inte bränner på i botten och där. Sen tar du din mjölk. 8 dl mjölk. Och rör i. Och så värmer du det upp försiktigt så det är nästan börjar koka, du vet, mjölken skummar upp lite sådär och börjar fylla grytan precis när du är där ännu. Så tar du bort därifrån, så tar du in i din säng och lägger under ditt täcke. Och där ska det vara kanske i 2 timmar, 3 timmar, lite på all mjölk ska absorberas i riskornen. Så du ska gå in där en gång varje halvtimme och titta till den och röra runt med själv så blir det bra. Nu är gröten färdig. Har du smakat den? Ja, den är god. Okej, men så ska du bara äta den. Ja, men jag vill ju gärna ha risalamalta, tänker jag. Och risalamalta, ja, men så ska den ju vara kall. Så ska den vara kylskåpskall. Så att om du har kylt den utomhus först och sen sätter in den i kylskåpet. Så den är kall. Så ska du vispa vispgrädde. Och du tar till den risgrynsgröten du gjorde nu den mängden så ska du använda en 3 dl vispgrädde. Mm. Som du vispar tillsammans med 2 matskedar vaniljsocker och en halv deciliter vanligt strösocker så det blir sött och gott. Vispar du det hårt. Det ska inte bli smör men det ska vara fast gröt, eller fast grädde. När du vispar den där så vänder du försiktigt i din, din kalla risgrynsgröt i det här. Tills det känns att du har en fast konsistens. Ska man äta den med lite jordgubbssylt till exempel? Mm. Det kan ju vara gott. And there you have it, Risgrynsgröt and Risalamalta. I decided to enjoy it with my friends this year. Yeah, that's really nice. That's yummy. Merry Christmas!